Hej och välkomna till GTA med Emil. Hallå, hallå. Hallå, hallå, Emil. Vi ska... Oj, där stod din. Det var min. Vi ska pimpa en BF Raptor som kom idag. Jag trodde det här skulle räknas som en motorcykel, men det gjorde det inte. Det är en sportbil. Ja. Vilket var lite udda eftersom... det var ju... Jag antog att det här var en fortsättning på motorcykelupdaten. Men... för liksom det är ju motorcykel... Alltså... Det är ju en motorcykel egentligen. Det är motorcykelmotor, det hörs. Och det är motorcykeldämpare på den. Och så. Men den räknades inte som det. Jag ser... Uppenbarligen en trehjulig. Ja, exakt. Den borde ha legat i en egen klass. Oh ja. Motorcyklarna fanns ju hur mycket som helst att pimpa. Mm. Den här har ingenting. Ingenting? Nej. Den kostar, vad var det, 634 000 va? 646 tror jag. kolla framrutan. Ja. Den syns ju, det finns ju ingen ruta här ens en gång. Nej, det var löjligt. Vi kör limo. Bara för att det går. Det är lika bra. Primary. Åh, vad ska den här vara? Den här ska ju vara någon cool färg. Ska jag ta den här? Hur fan var det man gjorde? Ska jag göra den med den där konstiga pärlgrejen eller? Ja, precis. Jaha, jag tror jag vet hur det är. Är det så? Och sen... Ja. Så var det! Först krom och sen crew. Så ja. Coolt. Den tar vi. Åh, smart. Fanns det secondary? Vart är den då? Den är där. Då borde jag nästan ta crewfärgen där. Ja. Där är den då? Ligger inte den egen? No. Det gjorde den. Ja, precis. Jäklar vad äcklig den här blev. Den är skitful just nu tycker jag. Ja, det här ska vi göra om. Vi tar bort kromet, det var fult. Men att det inte finns någonting som går att fixa på den. För avgassystem och stötdämpare, sådana grejer på sidan. Allt sånt tycker jag så borde ändras på denna. Mattsvart kanske. Det var rätt snyggt ihop. Det var ju rätt coolt. Kan man inte ha matt crew? Nej, du får veta vad den heter. Och sen typ leta på crewfärgen. Precis. Eller? Den finns inte. Nej. Fast allt den röda var ju snygg. Rött är snyggt. Rött är ju schysst. Vart det inte det här lite Batman-aktigt? Det ser ut som en Batman-bil-aktig, ja. Jag köper, den får bli helt svart. Och sen svarta fälgar. Det måste ju gå att ha mattsvarta där också. Ja, svarta går nu i alla fall. Ja, svarta lägger och ändrar jag alla däcken. Nej, ändrar inte bakdäcket. Vänta nu. Och den rear. Nej, det går inte. Tuner, är det då ful? Nej, de vill jag inte ha. Bort. Det ser lite ut som att du har sprängt Batman-bilen och detta var det som kom ut ifrån den. Ja, det som blev över. Ja, ungefär. De här gillar jag ju. Färg på de svarta. Det går, det går inte att ha matt svart, nej. Ja, men den svarta rörelsen är ändå rätt bra tycker jag. Ja, det tycker jag. Fasen att det inte gick att ändra. Det går alltså inte. Nej. Jäklar, vad brett det däcket är. Bak, ja. Bak är det ju ett bildäck. Ja, det är det ju fram också, men ett annat mönster bak än fram. Det är det, ja. Ja, lite udda. Udda. Nu är det fan inget mer. Det var allt. Transmission. Turbo har jag där, ja. Det står Raptor där med lite svartare i det svarta. Och då tar vi RIP på den här bara för det är coolt på regskylten. Ja, cool. Ja, var stod det där? Var det bak på, va? Ja, där bak så står det Raptor. Ja, om där, du... ja, för det är inte... Det är in, ja, där, man ser det i vissa vinklar, för det är ju... Det är ju blanksvart. Ja, precis. Så. Då, nej, fasen! Nu höll jag på att glömma neon. Det får man inte glömma. Det är väldigt viktigt. Ja, annars... Annars får jag höra det sen. Oh, ja! Då tar jag nog Electric Blue så det matchar med lyserna. Ja, det passar väldigt bra, tycker jag. För det finns inte så mycket att ta annars. Det är inte så coolt med svarta, eftersom det blir lila. Nu ser jag om det är något klipp i den här då.
Ja. Oj. Oj, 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 oj. Jäklar. Alltså jag bara körde på trottoarkanten. Wow. Fan vad den hoppar den här. Oh, kolla. Shit. Jag vet inte. Nu är det ju liksom tvärfäste. Vad? Tvärfäste. Vad är? Ja. Alltså det här var udda. Drag race kanske. Ja, jag vet inte om det här är någonting som jag skulle vilja ha i en sportbilstävling faktiskt. Jag tror inte det va. Kolla! Det där är inte bra. Alltså vad fan! Det är en häftig... Vad är det om du åker ut typ off-roaderna? Ja, vi kan prova. Än så länge så kan jag säga Softies tipsar. Köp den inte, den suger. Ja, han köpte den då. Ja, du köpte den ja. Mm. Alltså jag vet inte. Och det är inte för att jag är dålig på att köra. Jag är asbra på att köra egentligen. Nej, det är men för alltså dålig. Det är för att du är dålig, helt klart. Är det så? Ja, helt klart. Softies tipsar, jag suger. Nej men alltså den här. Alltså kolla den spin, men... Han bara snurrar utan att jag gör någonting. Rockstar fixa. Alltså det här var ju vidrigt. Det hade varit asball bil om ni inte hade... Eller motorcykel om ni bara hade haft den ordentligt. Ja, de borde ha lagt det som motorcykel. Oh ja. Varför inte? För alltså såna här... Det finns ju såna här på riktigt. Men det är ju liksom en motorcykel med två framhjul. Ja. Och det... Oh! Oj. Jag ser det. De hade väl en motorcykel på... Legendary där med, va? Ja, det är ju Drag Racing Hakuchin. Ja, precis. Men alltså, bakhjulet släpper för minsta lilla. Ja, och jättra, ser du fjädringen, eller? Ja, han gungar som fan. Vi sänkte jag väl den här? Det ska inte jag säga att du gjorde, för jag såg inte det. Vi kan ju svänga förbi och titta för säkerhets skull. Men ja. Jag är hyfsat säker på det. För den tappar ju fästet direkt. Kolla där. Ja, den är ju nästan... Alltså... Visst, drag racing hade funkat ju bra som helst. Men så fort det liksom... Studsar lite så... Där står min. Så här är det ju kört. Den var inte snygg när den glänste där. De är pricklika höga. Och det kanske inte gick att sänka den här. Nu när jag tänker efter. Det är fan bäst att kolla. Ja, det måste ju gå. Det ser ut som en halv bil snett framifrån. Ja. Vi ska se. Transmission. Nej. En gång till sänka. Nej. Nu okay. Tittar jag jättenoga här, men nej, det verkar inte så. Det var synd. Ja, bra skit. Det här var bara en liten snabb uppdateringsvideo så att ni skulle få se den här nya så får ni... Ja, ni ser ju hur den beter sig. Har ni över 600 000 till över så känner att ni vill ha en riktigt, riktigt soppig bil. Köp den här då. Annars så kan det bara låta bli. Men tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in imorgon så kommer vi att höras då. Hej svejs! Hej då!